Og her Perry Segerkvist klar til å gå inn I sin kvartfinale. Perry, snart dags for fight. Er du laddad? Ja, for fan. Taktik. Gå ut hårt eller blir det avvaktande? Lite avvaktande, sen kommer smälla på benen. I den blå ringhörnan, Perry Segerkvist! Ja, Perry från Uppsala, precis som jag då. Vi har faktiskt tränat tillsammans när vi var yngre. Ska bli intressant att se här. Master Cup här, Perry, som är en annan tävling som är öppen för också alla kampsporter. Lite andra regler. Gjorde en bra match där och vann publikens hjärta faktiskt. Blev framröstad som tävlingens bästa fighter. Så det ska bli väldigt kul att se vad han kan åstadkomma idag. Länge sedan man hörde den låten från filmen Stockholmsnatt. Hans motståndare ikväll I den röda ringhörnan, Petri The Dog Reima! Ja, Petri Reima som var tidigare tungväxtmäster I boxing I Finland. Mm. Var mesterall helt, ja det ikke lenger enn siden 2000. Mm. Han dessutom professionell världsmästare I VKN, kickboxning 2001. Nordisk mästare I kickboxning 1998 och Baltic Sea Champion I kickboxning 1998 också. Så han har ett väldigt bra register. 47 fighter, 37 vinster, 10 förluster och inga oavgjorda. Mina damer och herrar, I den blåa ringhörnan, vägandes 110 kilo. Han är 1,83, han är från Sverige. Han kommer från Uppsala, kick och thai-boxning. Han har 31 matcher, 21 vinster, 10 förluster. Han är svensk thai-boxningsmästare 95, svensk karatemästare 91 och svensk fullkontakt-karatemästare 98. Jag ger er, I den blåa ringhörnan, Perry! Segerkvist! Ja, Perry, han sparkar väldigt bra. Väldigt bra ben, så att det är farligt för Petri. Han inte håller upp händerna. Han är 86 cm lång, han är från Finland. Han kommer från klubben Combat Academy of Finland. Han har 47 matcher, han har vunnit 37 och han har 10 förluster. Han är kickboxningsvärldsmästare 2001. Han är finsk amatörboxningsmästare 2000. Han är nordisk kickboxningsmästare 98. Och Baltic Sea Champion 98. Jag ger er I den röda ringhörnan. Petri The Dog Reima! Keep it a clean fight. Good luck. Step back. Touch. Touch. And. Hey. Reima I vitt. Nu ser Kvist I svart där. Ja. Bra lågsparkat här idag. Han slår bra da. Petri Reima, selvfølgelig. Ja, Perry jobbar på benen precis som han sa att han skulle göra. Ja,
Oj. Ja, de ligger ikke så mye imellom akkurat her. Ja. Vi begynner fra start. Jeg tror begge vil jo vinne en snabb vinst da, så de får vila inför nästa match. Och där sitter några bra smällar av Perry. Det är ingenting som skakar riktigt så där. Bra kombination från Reima. De står jo bra til hverandre, disse to fighterne her. Ja, fin uppercut igjen. Ja, han gjør noen fint der, Perry, så at Reima blir litt distraheret, tror jeg. Ser ikke riktig hva som skal komme. Bra kombinasjon av Reima der. Ja, får svar da. Jobbar systematiskt Reima där. Huvudkropp, ben, huvudkropp, ben, hela tiden. En frisk åpningsrunda har det vært. Tyckte Perry öppnade väldigt bra, men det kommer att tappa lite grann nu. Finn har kommit starkare ut över runden. Ja, han satt en bra spark i huvudet. Maler och maler, Reima. Ingen direkt sådär explosivitet eller några spektakulära tekniker, men det kommer grejer hela tiden. Så det syns han tog på öppningsrunden. Höj puls här. Det är inte så rart, vi har en fin tempo, en fin kombination. Och Perry visar att han har både teknik och kraft. Där sitter det bra uppercut och en bra vänsterkrok också. Så följer han upp bra med spark där, helt rätt. Ser från annan vinkel. Bra serie. Det är bra smällar där. Reine träffar då. De byr verkligen på sig själva disse to. Med full tempo. Ja, det truffet hardt her, Reima. Mm. Det verkar som at Perry ikke orker fullfølge riktig. Ingen holding. De er veldig strenge på det, dommerne har jeg sett. Mm.
Det är bra uppercut där. Man kunde få lite till kraft där så skulle det ge en bättre resultat. Det har varit en fin tempo då, i matchen. Jag tycker inte att det är något speciellt kanske bra tempo, men det kommer grejer hela tiden, men det är ingen direkt jätteexplosivitet. Tempot höjs då och då, men det är två tunga killar också. 100-110 kilo. Litt ustø nå, Reimann, han kommer tilbake. Ja. Perry skulle kanskje lagt mer kropp bak etter kuttene, så kanskje det hadde vært resultat, ikke bare armen. Men de er trøtta nå, begge to. Perry ser jo veldig trøtt ut. Ja. Det är väl Perry som bjuder på de fina stunderna, om man säger så, i alla fall den här rommen. Han träffar väldigt bra emellanåt. Men det som du säger, han borde lägga in lite mer kropp. Här sitter en bra uppercut igen. Round 2, seconds out. Vad tror du bobbarna har det nu? Jag vet inte, det är svårt att säga. Det är väldigt jämnt tycker jag. Kan sista runden här bli avgörande? Ja, Perry börjar bra här. Ja, kan han fortsätta så där Perry, så då är det här rommen till honom helt klart. Kraft til å slå eller sparke hverandre ut. Kommer nok til å gå til. Oi. Ja. Og godt han ikke traff. Men Reimann, som jeg sa til deg, han bare maler og maler. Han tar imot også da. Ja. Ser Perry trött ut. Ja, men jag tycker att ronden är hans hittills. Come on,
trött nu, men det är bara ett halvt minut igen då. Rima kommer här nu. Spørs jo hvordan dommerne tolker dette. Han jobber bra på kroppen, det tar jo på kraften av det der. Og man da redan litt trøtt, så ja, man blir enda trøttere. Og der er klokken. Ja, veldig jævn match. Det blir spennende da å høre resultatet her. Det gjelder altså en semifinaleplass. Kan bli en skiljerond. Ja, vi får se vad resultatet blir. Ska vi få den officiella avgörelsen? Mina damer och herrar, vi har ett delat domslut. Men domarsiffrorna 2-1 går segern till Rödinghörna, Petri Dedolf! Ja, det var väldigt jämnt. 2-1 i domarsiffror. Kunde som sagt lika gärna bli en rom till. Men, sån är det då. Det är domarna som bestämmer. Petri Reima är förnöjd, självklart. Ska vi höra vad Segerqvist har att säga? Jag hade mycket mer att ge mig idag. Jag kom inte ut lika som jag ville, helt enkelt. Besviken? Ja, det är klart man blir besviken. Men it's a name of the game. Ibland känns det bättre, ibland känns det sämre. Han var absolut ingen motståndsman. Det var helt omöjligt att man kunde vinna över. En lite bättre dag idag så hade jag klippt honom. Kände du redan i morse att det var, kroppen inte var med riktigt? Eller var det något? Nej, det kände, jag tycker det känns ganska bra. Men det har varit mycket, mycket grejer runt omkring. Jag har inte hunnit liksom förberett mig kanske ordentligt som jag skulle ha behövt. Congratulations, tough fight. Thank you, very tough, really tough. It's always when a fighting tournament, first fight, excitement, everything. I was after 1 minute, I felt my legs are completely exhausted, but somehow I carry on. You went 3 rounds, you're facing Brecht now, you just did 1.5, is that important? Yeah, of course, and we had quite good speed in our fight, punching all the time, and then just resting in the close. I think it's going to be really hard to go now and to do some massage for my legs.